Hej och välkomna till Sundhult. Idag så tänkte jag bygga ihop en byggnadsställning och jag tänkte passa på att berätta för dig hur vi gör när vi sätter upp den här ställningen. Här har vi plockat ihop delarna som behövs för att bygga ställningen som en plattform. Då pratar vi 3x4 meter, alltså en arbetshöjd på upp till 4 meter. Byggnadsställningen kan också kombineras i två olika lägen. Dels så kan man bygga den så att man får en 6 meter lång byggnadsställning. Eller så att man bygger den på höjden istället och får en 3x6 meter hög byggnadsställning. Så att man når med en arbetshöjd upp på ungefär 6 meter. Men idag så tar vi bara en sektion för det räcker för den här porten. Och det vi börjar med att göra det är att vi ska ha något stadigt underlag. Och då tar vi såna här träplattor och så tar vi fötterna med startkransarna på och placerar ut. Här ska vi tänka på att vi ska vara ungefär 30 cm från väggen. Och ibland så det beror lite på vad du ska göra för arbete, för man får tänka på hur det ser ut allra längst upp mot taket här också när man ska sätta upp en ställning. För om du ska arbeta så är det ju ofta så att takfoten kommer ut. Och bygger man den här högre ställningen med två sektioner uppåt så måste man se till så att man kan få på spirorna där uppe så att inte det kommer för nära. Men bra underlag och så sätter vi på de här. Och så gör vi det för alla fyra. Man behöver lite verktyg när man ska sätta ihop ställningen. De har vi här. Dels en hammare som man använder för att slå i de här säkringarna på horisontal och diagonalstag och så. Vi har ett vattenpass så att vi vet att fötterna med startkransarna hamnar i våg. Vi har en skiftnyckel och en borrmaskin för att kunna fästa de här säkerhetsstagen som vi har längre upp på ställningen sedan. Så det här är de verktygen vi behöver för att bygga ställningen. Nu har vi fått upp fötterna och det är nu vi börjar arbeta med det resten vi har här. Vi har horisontalstag, korta och långa. Vi har ett diagonalstag som vi har här borta som är lite längre än de andra som vi ska ha bak på för att stödja upp. Vi har stålspiror, det här är en hybridställning så att de horisontalstagen och diagonalstaget är av aluminium medan detta är stålspiror med de här kansarna på då. Och vi har, när man bygger ställningen, lite alternativa stag här borta. Och det som skiljer här, det är att de här är delade. Så att man kan ta isär dem. Så att man har en 2-meters del och en 1-meters del. Och när man sätter ihop dem då, så ska man ha en sån här bygel igenom. Så, och som då när den står upp, ramlar ner och låser de här. Nu är det ju egenvikt så den kommer ju att trycka ner men det låser så att det inte kan tas isär. Nu har vi satt dit fötterna. Då ska vi ha några horisontalstag. Jag börjar med att ta med mig de korta. Och så ska vi ha två långa horisontalstag. Det hjälper oss att veta var ställningen hamnar. Och jag tror att vi gör så att vi tar den här kanten här och låter det bestämma var ställningen hamnar. Vi flyttar ut den lite. Och varför jag flyttar ut det här lite nu, det är för att längre upp sedan så kommer vi att säkra ställningen mot väggen så att den inte kan välta med hjälp av de här. Och då ska man skruva in en ögla i väggen. Och då vill jag se att vi kan skruva in i den här väggen. Det här är en startkrans kallas detta.
och sedan så justerar man höjden med hjälp av den här skruven på foten. Foten är 70 cm hög. Så att man kan ha liksom, om det är en trappa eller någonting, så kan det skilja nästan, jag vet inte vad det blir, den är nog 23 cm. Så att det är väl nästan en halv meter, det kan skilja på höjden, inte riktigt, men någonstans där. Jag börjar med att skruva ner den här. Så får den här bestämma liksom höjden på resten av ställningen och se om vi kan få ihop det. Så jag sätter det där. 30 cm från väggen var det ungefär vi skulle vara. Så att vi inte får problem upp mot takfoten när vi jobbar mot den. Sedan så har vi den här kilen som ska ner i kransen. Så. Och så gör vi likadant här på det yttre benet. Se att vi har dragit ner skruven hyfsat. Och så sätter vi i kilen där. Så tar man hammaren och så slår man lite försiktigt här, så låser man den här horisontalstaget i kransen. Så tänkte jag att vi sätter staget här ut med väggen. Ser vi att vi får flytta den här lite. 30 cm in mot väggen någonstans. Kan justera det lite sedan. Upp med kilen. In genom kransen där, så. Ska vi se hur vi ska ha den här foten. Så någonting. Säkrar vi genom att slå till med hammaren. Säkra här. Flyttar vi den här foten så att den passar in här också. Sätter horisontalstaget. Kransen. Så. Säkra. Tar vi det långa horisontalstaget och sätter i. Nu ska vi få ordning på fötterna här. Och det gör vi ju med hjälp av vattenpasset, som vi då kan sätta och se hur väl den är riktad. Och mycket riktigt så ska den upp ganska mycket här då. Då kan man lyfta och så får man skruva på skruven här i foten. Så att det stiger. Lite till. Egentligen så behöver man inte lyfta där, men det går ju mycket trögare då, så att det är lättare att lyfta lite. Så får man se till att startkransen kommer ner ordentligt där. Ja, nästan lite mycket. Drar vi tillbaka lite. Detta är ett ganska kort vattenpass. Men där är vi nöjda. Då är de två fötterna okej. Så tittar vi på den här. Och den är faktiskt bra på en gång där bubblan ligger i mitten. Då vet vi att vi har de två i våg. Går vi till nästa. Verkligen se till att startkransen sjunker ner i skruven där.
Eftersom jag inte är så lång så tar jag hjälp av en trappstege här nu för att sätta upp horisontalstagen. För att sätta fast plattformarna så använder man den här U-balken där den här öppna delen ska vara uppåt. Så den ska vi sätta först som kortändan här. Dags för det långa bakre horisontalstaget. Se till att säkringskilen här är uppdragen. Så blir det lättare för mig. Placerar jag den där. Gå upp på stegen. Och sätta i den här kilen. Och säkra. Nu har vi fått upp själva ramen. Nu ska vi lägga ett diagonalstag som stöttar hela ställningen i sidled. Och då tar vi den längre aluminiumstaget. Och det ser man också på den här avslutet här som är lite vinklat. För att det ska kunna vara byggas utanför kransen här jämfört med de andra stagen. Jag fäller upp så att jag kan sätta i den när jag har klättrat upp. Ska jag gå ner innan jag säkrar den här uppe på diagonalstaget så ska jag se så att jag verkligen får i det här nere också. Vi har två typer av plattformar. Dels så har vi den här plattformen som är gjord av aluminium. Och dels så har vi en plattform med trä på. Och den här plattformen har dessutom en stege på undersidan med en lucka så att man kan komma upp lättare. Så bygger man den dubbla ställningen med två arbetsplan så kan det vara idé att ha denna överst. Så kan man ha en steg upp till första planet. I det här fallet så ska vi bara ha ett plan så då använder vi den också så vi kan gå upp på den. Annars så finns det så att man kan ha tre stycken av den här typen som arbetsplattform. Och det har man då alltså på första planet om du har den dubbla ställningen. Här så finns det hakar och de här hakarna
de ska gå i de U-balkarna som vi har satt som kortändar. Nu ska vi ta den här plattformen med plattorna. Men eftersom den är så mycket tyngre än vad de här är, så får vi nog vara två stycken. För att få ner stegen så finns det en liten spärr här uppe. När man har fällt ner stegen så finns det en liten spärr här för att kunna öppna luckan. Så man trycker in den så kan man öppna. För att säkra in att plattformen håller sig på plats så använder vi de här bitarna. Och för att få dit den här biten så har man en flärp i denna änden som ska vara uppfälld. Och sedan sänker man ner den här i hålen i botten på U-balken. Dra åt sidan och sen så ska man fälla ner den här flärpen som gör att då går det inte att ta väck den här biten längre. Nu ska vi också ha ett fallskydd för här. Och då använder man samma horisontalstag som vi har använt när vi har byggt här. För att jag ska kunna sätta fast den eller peta in den sidan på rätt ställe på kransen så måste jag se till att den här kilen är på detta sättet. Så, då sitter det fast här. Ska jag sätta fast på andra sidan. Men när jag ändå ska gå bort dit så ser jag till att jag tar de kortsidorna, att jag har dem där så jag kan sätta fast dem också.
När man ska sätta fast säkring mot väggen så är det bra att tänka på var kransarna finns och var de korta horisontalstagen finns. För det kan bli så att det är ont om utrymme. Men jag ska hämta ett säkringsstag. Vi har den sista säkerhetsdetaljen att fixa till på ställningen. Vet du vad det är? För att få ihop de här bräderna så ska man sätta ihop i de här klipsen eller vad vi ska kalla det. Och då ska det vara så att metallen är på insidan. Så. Så, nu har vi skyddat för att ingenting ska komma ut. Och om jag står här så riskerar jag inte att trampa över om jag står med baksidan emot, till exempel inte se, så har vi ett fotskydd där. Då är det bara att sätta igång och måla porten då. Så det får vi göra en annan video, så jag säger hej hej från Sundhult.